en gren av babbalansen. Hon hamnade på marken på två ben och tappade svansen. Och när dagen var världen inte mer av sig lik, ty den svanslösa apan ställde till med panik. Hon lärde nyttja redskap för att skaffa sig föda, och de som stod i vägen lärde hon sig att döda. Det var länge sen som detta hände, men det angår oss ändå. Systemet är detsamma nu som då. Många får offras för vad andra vill nå, men människan är ett sällskapsdjur som hatar ensamhet. Så vi flyttar det tillsammans till små byar som ni vet. Av jordbruk, jakt och fiske levde vi och delar lika. Gemensamt ägdes allt, där fanns ej fattiga och rika. Men en dag kom någon på att säga detta är mitt. Då brast helvetet lös, då hatet flödade fritt. Vi glömde den naturliga socialismen och sådde första fröet till kapitalismen. Det var länge sen som detta hände, men det angår oss ändå. Systemet är detsamma nu som då. Arbetet ersatt av ett konkurrenssamhälle, så blev det genast svårare att skaffa bröd för dagen. Trots flera jobb och slit blev det mindre mat i magen. Men då kom man på ett sätt att slippa från allt svett och möda. Man tvingar andra jobba för att skaffa mera föda. Då överföll man grannbyn för att pröva några slavar. Till de som vägrar jobba fanns det färdiga gravar. Det var länge sen som detta hände, angår oss ändå. Systemet är detsamma nu som då. De många arbetar för de få. På 1300-talet fanns ej slavar eller trälar, men livegna bönder hade inte fria själar. De ägde inte jorden, de var satta till att plöja. Av hela brödet fick de låta sig med smul och nöja. Valet som man hade var att lyda eller dö. Det var länge sen som detta hände, men det angår oss ändå. Systemet är detsamma nu som då. Somliga skördar vad andra fått så. På 1500-talet börjar köpmännen bli rika, och boxarnas hjälte börjar sakta att ge vika. Kolonialismen hjälpte köpmännen på traven. När rikedomen växte så ökade kraven. Men när köpmannaklassen krävde del utav makten, då sa godsherrarna nej, och så började slakten. Man satte upp arméer och började kriga, och mannarna i ledet hade bara att fria. Det var länge sen som detta hände, men det angår oss ändå. Systemet är detsamma nu som då. Många får offras för vad andra vill nå. På 1700-talet hade köpmännen fått makten, och sökte nya sätt att på förtjänsten höja takten. De startade små fabriker för att tjäna mera pengar. De förut fria hantverkarna tvingades bli drängar, och fabrikerna växte. Var ofta tvingade att blanda bark i sitt bröd. Det var länge sen som detta hände, men det angår oss ändå. Systemet är detsamma nu som då. De många arbetar för det. På 1900-talet börjar företagen ställa utöver alla gränser och bli multinationella. Alla konkurrenter för att nå sitt mål, och målet är naturligtvis ett världsmonopol. För då kan de husera precis som de vill. Demokratin får ge
vika när de säger till. För om regeringen i landet inte faller i smaken, så kallar de på CIA, så ordnar de saken. Det är nu som detta händer, och det angår dig och mig. Systemet är detsamma nu som då, och där